Då är vi med från vinnarcirkeln. Här har vi en prisutdelning. Det är årets B-tränare och årets B-tränare häst. Stämmer det, Ola Johansson, ordförande i B-tränarnas riksförbund? Ja, idag har vi äran att få hylla årets B-tränare häst, Spikham Jab. Vi delade ut priset till årets B-tränare förra helgen i Umeå på grund av att Ingmar är borta i helgen. Ingmar Hultqvist? Ingmar Hultqvist, ja. Vad har Spikham Jab gjort för att förtjäna årets B-tränare häst? Ja, men vad har han inte gjort? Han har ju varit en helt underbar häst att följa. Och alla inlägg som han kommer med här, så att det är så härligt att följa. Och hästen är ju med i Sweden Cup och alla såna här saker. Så att det är ju helt overkligt roligt att en häst som vi B-tränare kan visa att vi är med och slåss emot eliten. Vad säger du när du hör det här, Micke? Ja, det är jäkla kul. Det är otroligt roligt att få den här uppskattningen. Och att man får liksom visa att det med ganska små medel går att få fram en häst som kan tävla mot eliten. Det är otroligt bra. Du har till och med klippt dig nu när du ska ner till Mölndal och ta emot pris. Man känner nästan inte igen dig. Nej, det är så. På den där bilden som är på det där fotot så är det någon annan kille där. Jag tycker han ser fetare ut också. Hur ofta drömmer du tillbaka om allt du har fått uppleva med Spikham Jab? Du har varit i Frankrike, du har vunnit stora lopp och du är ju en populär person minst sagt i svensk travsport med dina Facebookinlägg och allt vad du hittar på med. Ja, nej, men det är ju otroligt kul och liksom få uppleva det här med honom. Och jag har ju faktiskt förmånen att ha en till häst upp i gulddivision nu, West Wing. Så att även om Spikham, jag tycker inte han var blek, för jag hade inga förväntningar idag. Han gick 14-6 på 3-1 efter 4 månaders vila och operation. Det är ganska bra gjort ändå, så att han kommer igen. Det gör han säkert. Stort, stort grattis. Jajamän, tack så mycket. Årets B-tränarna häst 2017, Spikham Jab.